Vi vet att ungdomsarbetslösheten kommer bli en av de viktigaste frågorna i valrörelsen. Och då vill vi att den debatten ska föras med rätt argument och att de lösningar som diskuteras ska vara de som faktiskt får effekt på ungdomsarbetslösheten. Och då har vi gjort så att vi har ställt upp fem vanliga lösningar, alltså lösningar som förekommer i debatten som vi tror inte är lösningen, och fem lösningar som vi säger är lösningen på problemet med ungdomsarbetslösheten. Det finns ju rätt så mycket siffror som florerar om hur hög ungdomsarbetslösheten egentligen är. Kan inte du prata lite om hur de här siffrorna egentligen hänger ihop? Jo, så här är det, att det har varit en väldig diskussion om hur hög är egentligen ungdomsarbetslösheten? Är ungdomsarbetslösheten en statistisk synvilla, som någon sa? Och sanningen är den att ungdomsarbetslöshet är väldigt svårt att mäta, för ungdomar rör sig in och ut från arbetsmarknaden hela tiden. Men problemet med statistiken är att den dels inkluderar en massa ungdomar, främst heltidsstuderande som kanske söker ett extrajobb eller som söker ett sommarjobb som vi till vardags inte skulle kalla för arbetslösa, som själva inte ser sig som arbetslösa. Så de ingår i statistiken. Samtidigt finns det en annan grupp ungdomar som inte räknas som arbetslösa trots att de vill arbeta och de skulle kunna arbeta, alltså de är inte sjuka eller föräldralediga eller något sådant. Utan i deras fall, det enda som gör att de inte räknas som arbetslösa, det är att de inte har sökt jobb. Och det är ju egentligen en värre situation, att man är passiv och inte söker jobb, än att man pluggar heltid och söker ett extrajobb. Så risken är att om man fokuserar för mycket på statistiken istället för på det verkliga problemet, så kommer man att föreslå fel lösningar. Tack så mycket.